Välkomna till Spellördag. Jag heter Shrek och nu ska ni få se Jurgas. Ja, hejsan allihop och hjärtligt välkomna till Jurgas kanal. Mitt namn är Stefan och jag är 54 år gammal och har fått chansen att ja, göra en kommentar här på Jörgens kanal. Jag är inte sådär jätteinsatt i spel, men jag tycker ändå att det är roligt. Och här spelar jag ett spel som heter Grand Theft Auto. Och ja, det går ut på att man är en kille som ja, han är, känns väl lite brottslig kanske, jag vet inte. Och ja, han har även en tjej som han flörtar med. Och ja, lite annat smått och gott. En ganska trevlig person annars. Jag har inte kommit så långt i det här spelet, utan är precis i början. Jag kan säga så här mycket att jag har ingen egen YouTube-kanal ännu. Men jag försöker att skaffa en. Jag kommer förmodligen och starta en kanal som går ut på en tryckshot-kanal helt enkelt. Där jag ska köra trickshot på GTA och Grand Theft Auto. Det är inte det lättaste. Jag har provat lite innan med så kallade 360 no-scope och även 360 quick-scope. No-scope fungerar ganska bra. Quick-scope inte så bra i det här spelet. Det är någonting som jag ska försöka bli bättre på. Kanske innan jag sätter igång med min kanal, så att säga. Jag kan säga att jag gillar det här spelet väldigt mycket. För att det är just... ja, det känns verkligt på någon vänster. Och det känns som ett sånt här verklighetstroget spel. Jävlar... Oj, där. Där åkte vi över den. Jo, nej men det känns som... Det känns inte som de här... skjutarspelen. Där man hela tiden... ja, man ser inte gubben eller någonting. Och man får väldigt sällan köra bil i de här skjutarspelen. Och bil gillar jag och köra. Det tycker jag är kul. Intressant. Ursäkta. Ja, nu tänkte jag att jag skulle köra igång och prova lite quickscope. Ska bara hitta något välbefolkat område här. Där jag kan utnyttja mina skills. Här ser det ut att vara. Jag stannar här mitt i korsningen. Jag försöker byta till något till snipern. Där har vi snipern. Och ja, där har vi quickscope, funkar ju bra faktiskt. Jag visste inte riktigt att där fick jag en quickscope. Väldigt väldigt effektivt måste jag säga. Det enda som är lite jobbigt som man inte råkar ut för på first person shooter spel. Nej, jag har inte tid att prata i telefonen nu, Roman.
Ja. Ja, där fick jag han. Fast han lever. Där fick jag honom. Som sagt, det visst, det är quickscope. Men det tar jävligt lång tid. Och nu höll jag på att klättra upp på soptunnorna där. Gömma mig för polisen helt enkelt. Här har vi massa, tokar. Och där fick jag ett quickscope. Fan vad epic. Epic. Där har vi... Oj, men... Vad är det här? När man ska köra quickscope så dör man bara. Vad är det här för stil? Jag förstår inte. Känns som att... jag vet inte. Jag ska prova det här en gång till. Får vi se om jag kan få till något bra quickscope här. Annars känns det som jag borde ge upp det här. Satsa på en annan karriär. Kanske som snickare. Eller kanske infödingsdoktor. Ja! Oj. Där har vi quickscope. Vi har även en noobtube här. Så vi kan få till det. Sikta lite så. Oj. In your button. Vi skjuter den i bilen. Oj. Hoppsan så. Där kom polisen. Vad fan? Vad hände där? Den studsade på bilen och åkte upp. Det var ju helt otroligt. Oj. Oj, där sprängdes någonting. Det var inte meningen. Motherfucker, I'm gonna kill you, motherfucker! Och där dog jag. Shit, vilket spel. Verklighetstroget som början. Oj. Ja, jag vet inte, det känns som jag ska ge upp det här quickscopandet. Det känns inte riktigt som... Och nu har jag säkert ingen sån kvar. Nej, då ska jag kasta lite granatäpplen istället. Tänkte jag. Ska jag prova, där har vi ett helt gäng. Ska vi se om jag kan... Nu ska vi se om vi kan få lite brasa i byxan. Det kunde vi. Vi lägger den där. Oj. Där fick jag bilen på mig. Det var ju inte riktigt det jag hade tänkt mig, men det brinner det bra där. Då kan man grilla korv. Korv är bra. Vad är du för en dag? Pass dig du va. Nej, inte svara. Pass dig du va. Oj, vad är det knubbe? Jävla dum snubbe att springa framför en man med pistol när man är så pass rik. Hade jag aldrig gjort. Jag hade hållit mig undan. Långt undan. Ja, jag kollade på en film igår faktiskt. Elefantpajs 2000. Det var en helt okej film. Så ska de tas. Polisarna. Oj. Oj, nu ligger du på tutan. Ja, schysst. Det är någon som skjuter på mig igen. Oj, där har vi en massa poliser. Tycker det är lite svårstyrt det där. Det här spelet överlag. Det är lite svårstyrt. Så, nu ska vi se. Nu har vi vettigt kavalleri här.
Undrar om man kan gömma sig bakom bilen här. Jag ska försöka ta den här polisbilen. Oj, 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 oj. Det är inte bra. Ja, jag tackar för mig och tackar för att jag fick låna den här kanalen. Ha det bra och kolla vidare på Jurgas klipp. Han har både det ena och det andra. Tack för mig.